pucken utan den hamnar hos Nordmark. Nordmark här. Det kan han göra, Nordmark. Han går in och avlossar ett skott, räddning Berg. Nordmark, igen. Dålig rörelse i Arboga, har det svårt att hitta några passningsvägar. Hittar dock ett pass dit ner och så hittar man snett över och där sitter pucken i mål! André Asle Rydberg sätter pucken. 0-1 för Arboga och man tar tillvara på powerplayet. Fin pass ifrån Nordmark. Hittas snett över. Stod helt ren där. Och då har vi 0-1. Den här teckningen från Majestad. Högbom. Jonas. Stressad lite utav Sterner. Filip Larsson får pucken här. Fram till Lögdal. Ut i Rask. Så skjuter i mål! Anton Rask! Kvitterat till Majestad. 1-1. 11.47. Anton Rask. Assisterad utav Lögdal och Filip Larsson. Mycket fint anfall från Majestad. Filip Larsson petar fram den till Lögdal som snäck. Och slarvar med det passet också. Johan Frick där. Nordström kan sätta igång spelet. Nåni. Hittar över, då ska man se vad man kan... Nordmark här, Nordmark, hakas och räddning och returen ligger fri och sitter pucken i mål! Niklas Nåni, 1-2. En väldigt enkel retur ifrån målvakten som öppnar fri gata för Nåni att lägga in pucken. Långhåriga Nåni, lagkapten i Arboga, man är i förarsätet igen. Man replikerar. Slarvigt uppspel och då kan man... Från Majestads sida plockar han pucken, Lukas Larsson i det fallet lyckas inte få ut den utan Kronstrand spelar över så nära att man kan sätta Rydberg kan göra mål. Mycket släpp från Lukas. Och här kommer Johan Dahlbom i friläge, Johan Dahlbom, vad gör han? Han sätter pucken i mål! Pucken sitter i mål, Majestad Boys 2-2! Johan Dahlbom i friläge, han grundlurar målvakten som köpte en grillad med mos. En grillad med mos och räksallad i det här fallet. Han är helt borta Fröberg där. Mycket bra utav Johan Dahlbom. Pressas utan Nordström, utvisar Nordström. Noomi är efter och tar tillbaka pucken. Understöd från Kjellman. Och Kjellman kommer här. Lägger den och så farligt Fröberg. Han lägger pucken i mål! Pucken i mål! Fröberg vet inte riktigt vad han gör. Han tappar in pucken själv. Och en liten fösare från Kjellman och Majestad sitter i förarsätet. 3-2 i Katrinhallen. Man har vänt. Och nu har man 3-2, en riktig målvaktstavla. Lögdal till Hägg. Skjuter. Inte riktigt träff. Härnold fyller på. Lögdal här. Upp till Berto på back. Lägger den till Lögdal, Douglas. Bertov igen, kliver in, riggar över till Härnod. Härnod skjuter i mål! 4-2 Majestad Boys, Albin Härnod! Fröberg får kapitulera, Majestad Boys gör 4-2. Och bättrar på sin ledning, man utökar ledningen. Och nu blir uppförsbacken lång för Arboga. 3 mål måste man göra för att inte vara helt bortspelade. Samtidigt som Trondås måste vända. Jones slarvar, mycket slarvigt utav Jones där. Och ställer till det lite och då har vi Sterner och Sanderberg är helt ur sin målbur. Och Jones slarvar där igen. Och det så skjuter Semjonov utanför och sätter man press. Mycket slarvigt ut, det är Jones där. Det är inte vant honom att göra så här. Då får man kriga i Mariestad. Man lägger in dem och skjuter i mål! Styrning! Roman Semjonov står omarkerad framför kassen. Dock var man solklara 6 man innan. Det bjuder man in Arboga lite i matchen. Man är solklart 6 man. Och Vedin sätter pipa.